Det är tid för att hasta. Det sker cyberangrepp dygnet runt i Sverige. Det här börjar likna Alice Undlandet, fru talman. Om du inte vet vart du ska så spelar det inte heller någon roll vilken väg du tar. Oavsett hur många sändebud statsråd Bolin vill tillsätta eller Carl Bildt ska ju come back i politiken igen. Så är det, fru talman. Fram med planen. Det är bråttom nu. Det är bråttom. Sen, jag vet att många av oss här går in på regeringens hemsida. Och i fredags, lite till min förvåning, går jag in på att titta på regeringens hemsida officiellt. Så har man uppdaterat och lagt ut Socialdemokraternas förra strategi. Efter att i våras sagt att vi behöver en ny strategi. Vi har ingen strategi. Vi ska ha en internationell strategi. Vi ska ha sändebud. Det här spretar. Det här är en schweizerost som inte vi vill se. Så jag utgår ju då från att statsråd Bolin tycker om Socialdemokraternas strategi. Det utgår ju från. Det är den som gäller. Den är bra. Den är bra. Vi socialdemokrater gjorde under många få år väldigt mycket för Sveriges gemensamma säkerhet och cyberpolitik. Tre myndigheter som direkt angränsar till det här satts upp under några år. Myndigheten för digital förvaltning, Myndigheten för psykologiskt försvar, Myndigheten för totalförsvarsanalys. Förutom en civil-privat digitaliseringsstrategi så även en cyberpolicy. Vi har 342 myndigheter i Sverige idag, fru talman. 1,2 miljoner företag. Det finns inte mer tid för statsråd Bolin att ha grupparbeten. Tack.